Hej och välkomna till Parapepp. Jag heter Anna Nilsson och jag jobbar som fysioterapeut på Stockholms syncentral. Och idag ska vi köra ett pass med fokus på balans och stabilitet, så häng med på det. Vi ska jobba med balans idag, och om man har en synnedsättning som jag har till exempel, så är det väldigt viktigt att träna balansen. Balansen bygger på information från tre olika sinnen. Från känseln i muskler och leder som man har, information som man får därifrån. Och från vestibularis som sitter vid örat. Och från synen. Så om man inte ser så bra, så är det ett sinne mindre att få information från. Så därför så kan man behöva jobba lite extra med det. Det är också väldigt bra, för det händer ju ibland att man kanske snubblar eller inte riktigt har koll på hur det ser ut. Och då kan det vara bra att vara lite stark också, så man kan upprätthålla balansen. Och den utrustningen vi kommer att använda idag är en yogamatta. Det går ju bra med vad som helst om man att stå på. Och sen har vi en stol som vi ska använda i någon övning. Och sen en balansboll eller pilatesboll, eller den har många namn. En stor boll helt enkelt. Så om ni har det så är det jättebra. Vi ska börja med lite uppvärmning, och framförallt ska vi värma upp fötterna här först, tänkte jag. Och det här passet, man kan göra det antingen med skor, då blir det lite lättare för balansen, eller barfota, då blir det lite, jag tycker det är bättre, för då använder man känslan lite mer, men det blir också lite svårare och vingligare. Så det kan man göra som man vill. Men vi börjar barfota och så gå på stället lite. Få mjuka upp fötterna. Och så kan vi prova att gå på tå och så gå på tå. Det blir lite vingligare. Och så går vi vanligt igen. Och så kan vi prova att lyfta upp tårna i luften istället, så vi går på hälarna. Och så går vi på utsidan av foten. Så det är utsidan som vi trampar ner i mattan. Lite försiktigt. Och så insidan på foten istället. Och så går vi vanligt igen. Och så stampar vi lite hårdare. Så hela foten får kontakt med marken. Och nu så står vi lite bredare med fötterna. Om man har en yogamatta som jag har, så kan man stå så att fötterna är ute i kanten på mattan. Så pass brett. Och så ska vi börja jobba med tyngdöverföringar. Så vi för över hela kroppstyngden till en fot. Och då blir det att man böjer på det benet och det andra är sträckt. Och tänk på att knät ska vara över foten, som på det benet som tyngden är på. Och så jobbar vi från sida till sida. Och det är höften som för rörelsen. Så att man tänker på det och inte liksom bara luta över kroppen, utan att man jobbar med höften fram och tillbaka. Så tyngden förs från fot till fot. Höften, rumpan för tyngden. Och sen när vi har gjort det några gånger, så kan vi prova att lyfta upp ena foten, den som inte tyngden är på, lite från underlaget. Och stå kvar den någon liten sekund. Och så gör vi överföring till andra foten. Och så lyft upp den lite grann. Känner ni att det blir lite vingligare här? Jobba så från sida till sida. Jag har mina armar fria, för då kan jag vifta lite med dem om jag behöver. Det får man. Prova att lyfta lite högre. Då blir det lite svårare. Så är det väldigt vanligt också att man är lite bättre på ena sidan. Så det är inte alls konstigt, det är de flesta. Bra!
Och nu nästa del i uppvärmningen så ska vi ta den här tyngdöverföringen som gjorde nyss fast framåt. Och då tar vi ett långt steg fram med ena foten, jag tar min högra. Och då blir det att all tyngd är på det främre benet. Det är böjt och här också att tårn knetar över foten. Och nu ska vi jobba med vår tyngd fram och tillbaka här. Och då blir det att man trycker bakvikten till det bakre benet. Då får man böja på det bakre. Det här är lite vingligt. Så man jobbar fram och tillbaka med tyngden. Det är lite svårt i början att få till det, men efter ett tag så brukar det fungera. Så fram och tryck bak. Fram och tryck bak. Och nu byter vi fot så vi får värma upp på andra sidan också. Då sätter jag min vänstra fram. Och här också att man är oftast lite vingligare på ena sidan. Så här, till exempel. Så. Fram tyngden. Och bak. Fram. Och bak. Och tänk på att ha ryggen ganska rak så att det inte står som en fällkniv. Utan det är också här höften som flyttas bakåt och framåt. Och vi tar en gång till framåt och bakåt. Så. Bra. Okej, nästa övning. Då ska vi stå med fötterna bredvid varandra. Och så ska vi lyfta upp ena foten, ena benet. Och typ som att vi kliver över ett litet stängsel. Det är en ganska vanlig övning inom fotboll och friidrott och sånt. Så man lyfter upp benen och så vrider man höften ut kan man säga. Som att man kliver över en sak. Och gör den ganska långsamt för att få det balansen vi ska fokusera på här. Vi gör varannat ben. En gång till på varje sida. Så. Bra. Okej, då är vi klara med vår lilla uppvärmning. Och vi ska göra lite mera utmanande övningar för balansen. Jag har tagit på mig skorna. Det kan man göra om man vill. Det blir lite stadigare då. Så jag väljer att göra det just nu. Men som sagt, gör som du känner. Vi står brett med benen som vi gjorde i början när vi gjorde de här tyngdöverföringarna. Och nu ska vi istället liksom göra som ett skridskohopp och hoppa från sida till sida. Så vi för över tyngden på det sättet. Så det blir ungefär att hoppa till ena benet och hoppa till det andra. Och försök att stanna kvar. Så balansen, hitta balansen på varje fot. Vi kan räkna till två på varje fot. En, två. En, två. En, två. Och en, två. En, två. En, två. Fortsätt så några gånger. Efter ett tag så känns det nästan lite lättare. Kom. En gång till åt varje håll. Bra. Okej, nu ska vi fortsätta med utfallssteg som nästa övning. Och då står vi i kortändan på mattan och tar ett långt steg framåt med ena foten. Och då ska tyngden vara på det främre benet. Nästan doppa ner knät på det bakre benet. Och så tryck tillbaka till en fota igen. Och likadant med det andra benet. Så kliv långt framåt, nästan doppa ner knät på bakre.
och så tryck tillbaka igen. Och vi gör ungefär 10 repetitioner på varje ben. Lite som du känner, men det kan man ha som en liten hållpunkt. Och det här utfallssteg, det kan man göra på många sätt och man kan göra det svårare om man inte använder armarna och flaxen som jag. Man kan ha dem upp i luften, då blir det svårare. Om man kan blunda till exempel så blir det också svårare. Eller gör på något underlag som är lite mjukare, en tjock madrass, så blir det svårare. Vi gör 2 gånger till på varje fot. Så tror jag det är 10 ungefär. Så där. Bra. Och nu ska vi göra de här utfallsstegen som vi har gjort och gå framåt samtidigt. Så om du har lite utrymme där du är, så gör några utfallsteg och så vänd och gå tillbaka. Det ger också lite annan rörelse. Så det ska vi göra nu. Och försök ha balans i mellanstegen. Och så vänder jag om och så går vi tillbaka igen. Då tar vi fram vår pilatesboll eller balansboll, den har många namn. Det är ett jättebra redskap att ha hemma. Man kan göra jättemycket bra övningar med den. Mycket för balans och stabilitet. Så det, är det något man ska ha hemma så är det det tycker jag. Det som man ska tänka på är att det gärna får vara 90 grader i knän och höfter. Så att man kan ha en bra hållning. Och sitta rak i ryggen, och det som är bra med bollen är att man kan nästan inte sitta dåligt, för då ramlar man av den. Så det är bra. Men hållningen är viktig och det får man väldigt naturligt som sagt på en sån här boll. Idag så ska vi prova att lyfta upp ena foten. Så vi lyfter benet och sträcker det framåt. Och håller kvar det några sekunder. Och så byter vi ben. Så räkna till 3 ungefär på varje fot. Så lyft upp, sträck fram och räkna till 3 om det går. Det var lite svårt här. Så byt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det brukar gå bättre efter en liten stund när man kommer in i det lite. 2, 3. Och här gör vi också ungefär 10 övningar på varje fot. 10 repetitioner heter det. Kom och känna efter ett tag att det känns lite stadigare. En kvar på varje fot. Och där var det 10. Bra. Okej, och nu ska vi göra sit-ups på bollen. Det blir lite mer stabilitet när man gör det på en boll än vanliga sit-ups. Och en del tycker det är skönare för ryggen till exempel. Då blir det... Först ska jag visa när jag med fötterna på golvet, och då om man liksom hasar fram på bollen så att den ligger vid rumpan, svanken någonstans. Så det får man känna vad som känns bäst. Så man sitter nästan lite framför bollen och lutar sig mot bollen. När man gör sitt app så är det viktigt att tänka på att hålla in hakan mot bröstet så man inte jobbar för mycket med nacken.
Och armarna, de kan man ha lite, det kan man välja. En del har bakom nacken och jag tycker det är skönt att ha dem på bröstet. Och en del har dem fritt. Men vi har dem. Jag har dem i kors på bröstet. Och här gäller det att hitta balansen. Så, och då ska man våga lägga sig ner på bollen. Och så upp igen. Vi gör 15 stycken här. Börja nu. 2. 3. 4. 5. 6. Fortsätt så. Fjorton. Femton. Bra. Okej, nu ska vi göra en variant på sit-up som är lite mer utmanande. Jag ligger på bollen och har satt upp mina fötter på en stol. Det går bra att ha vad man, ja, något som ni har hemma som är lite stadigt. Soffan eller någon stol eller så. Annars är de ganska lika och man kan ha benen böjda eller så sträcker på dem. Då måste man justera så att man ligger bra på bollen. Så hitta en position som känns bra för er. Annars är de likadant. Jag gör med armarna i kors. Och här gör jag 15 stycken också. Men det kan ni såklart anpassa vad som känns bra för er. Tänk på att hålla in hakan här mot bröstet också. Och så får man kämpa för att hålla balansen. Så, nu tror jag att jag har gjort 15. Bra! Och nu så ligger jag på rygg på golvet och har lagt upp mina underben på bollen. Hälarna egentligen. Så den ska vara ganska långt ner. Hälarna ska vara på bollen. Och nu ska vi lyfta på rumpan. Ja, det kallas för bäckenlyft eller höftlyft. Det har också många namn. Stjärtlyft. Så, och här kan man ha sina armar i marken. Då blir det lite mer stadigt, i alla fall i början. Och så ska man lyfta upp rumpan i luften. Så högt som man kan. Och så långsamt ner igen. Så lyft upp rumpan. Och det blir att man spänner hela baksidan. Och det är ganska vingligt här. Jobba på. Lyft upp rumpan i luften. Stann kvar där en liten stund. Ja, så att ni stoppar upp. Och vi gör 15 gånger här också. När ni känner er säkrare så kan man lyfta upp händerna från marken om man vill. Om man behöver ha det lite svårare. Högt upp som möjligt. Tror jag vi har 2 till. Och sista. Håll kvar lite där. Bra jobbat. Okej. Nu ska vi köra en annan ryggövning som är väldigt bra och för stabilitet och balans också. Vi ska stå på alla 4 på knän och händer på mattan. Och så ska vi lyfta upp motsatt arm och ben. Det kan också vara lite utmaning för koordinationen.
Så jag börjar att lyfta upp min högra arm och mitt vänstra ben. Upp i luften lite och håll kvar där. Och sen så tar jag den armbågen och knät och mutar varandra under kroppen. Och sen ut igen. Och gör där en lugn rörelse, den ska inte gå så fort. Utan försök att ha kontroll. Ha blicken riktad ner i marken så man inte jobbar med nacken. Det ska vara en ganska rak linje mellan bäcken, rygg och huvud egentligen. Och blir det för svårt och vingligt att möta så kan man bara göra att man sätter ner handen och foten emellan. Det går också bra. Vi gör 15 repetitioner här också på varje sida. Med det. Då sätter jag ner och så tar vi andra sidan. Så då tar jag min vänster arm och mitt högra ben. Lyft upp i luften först. Känn att ni hittar balansen. Och sen möt armbåge och knä under kroppen. Så gör vi 15 på den här sidan också. Lugnt och fint. Så nu har kontroll. Sätt ner och så var den färdig. Okej, nu ska vi göra, där benen har fått vila ett tag, så nu ska vi göra lite benövningar igen. Och vi ska börja göra det kallas för bulgarisk knäböj eller bulgarisk utfallssteg. Lite olika namn. Då har jag en stol som man ska lägga upp benet på. Det är nästan det tryggaste att komma dit. Och man kan ta stöd med någonting om man har något hemma, en vägg eller... En vägg är ganska bra för då kan handen glida mot den, men speciellt att komma i position. Så man ska lägga upp typ foten på stolen och stå ganska långt fram med den andra foten. Så man får hoppa sig på plats. Och sen när man står här så ska man böja på det främre benet, så man sjunker ner en knäböj. Och om man behöver stöd i början så går det jättebra. Och här att man det främre knät ska vara över foten. Och sjunk ner så långt ni kan. 15 repetitioner på den här också. Bra, det var den. Nu ska vi byta ben. Och så upp med det andra. Det här kan vara lite klurigt. Oftast här också att ena... Nu kommer jag väldigt långt bak, känner jag. Man är oftast lite starkare på ena sidan, bättre balans. Gå djupt ner. Och 15 repetitioner.
ganska jobbigt för det här benet som man jobbar med. Men nu är vi klara. Så. Okej, då har vi de sista övningarna här för idag. Och vi ska fortsätta jobba lite med fötter och sån stående balans. Man kan tänka på den nya balansen, att så fort man tar tag och tar stöd med något så blir det inte riktigt balansen man tränar. Då kopplar man ju på annat, men däremot så är det jättebra träning för muskler och leder. Så, och ju för att man ska kunna släppa sen så behöver man kanske stöd i början. Men vi ska jobba med att stå på ett ben på lite olika sätt, och det kan man ju göra hemma när som helst, var som helst. Man bara tända, väntar på bussen. Ja. Så, och det som är fördel med balans är att det ger, man blir snabbt mycket bättre. Och sen ska man också tänka på att man blir balanserad, man blir bra på det man gör. Så om man vill bli bättre på att gå i skogen stabilare, så gå i skogen mycket så blir ni stadigare där. Och det här är för att förebygga, så det är jättebra. Ja, nu ska vi stå på ett ben och bara stå på ett ben så länge ni kan. Det kan vara lite kul att utmana sig och kunna räkna sekunder. Jag är ganska ringlig här. Och som synskadad så tycker jag det är jättebra att ha armarna och justera mig lite, för då det blir att man vinglar mer än om man har full syn. Då är det lättare att stå mer stadigt. Och så byter vi ben, tar på andra. Det här brukar vara väldigt lite skillnad mellan benen. Man skakar lite, man blir lite trött. Det är ganska jobbigt. Så. Det var bara att stå på ett ben. Och nu ska vi göra rörelse samtidigt med det andra benet. Så vi står på ett ben och så för vi benet som vi har i luften framåt och bakåt lite försiktigt. Det här hade jag till exempel jättenytta av när jag åkte längdskida här i vintras. Man får bli stabilare i diagonalåkning, så är det bra att stå och röra på andra benet. Ja. Så andra benet också. Här är ju stabilare om man har skåren utan, som jag sagt förut. Så gör vad som ni känner för. Det gör inget om man sätter ner ibland. Det är bara att börja om på nytt. Man jobbar med små musklerna i foten hela tiden. Okej, nu har vi provat det. Och så kan man ju göra, här är bara fantasin. Man kan också göra åttor, liggande åttor i luften. Då blir det lite större och yvigare rörelser. Mera utmanande. På igen. Om ni tycker det är lätt, så blunda, så lovar jag att det ska bli betydligt svårare för er. Okej, och så får vi ta andra foten också. Det är ännu viktigare att jobba med den som man är lite svagare på. Där på fötterna. Lite till. Och här. Man kan jobba tills man blir trött och så byter man fot och så jobbar man lite till. Så jag har inte liksom antal gånger, utan man kan ta en klocka om man vill ha
någon angivelse. Man kanske tar och jobbar med en halv minut på varje fot i taget och så byter man. Så ska jag visa en sista övning vad som man kan göra så här. Ja, det finns många. Men man kan istället för benet bara fram och tillbaka så kan man göra som en cykelrörelse. Att man benet upp och ner. Det är som en cirkel. Man cyklar med ena benet eller springer. Andra benet igen. Man blir tröttare och tröttare i benet, så man får ta kortare. Så, nu tror jag vi har jobbat färdigt med fötterna. Nu är i alla fall jag trött i dem. Okej, det var allt för idag som vi hade att bjuda på. Det här har varit ett pass som har fokuserat på balans och stabilitet. Och lite olika typer av det. Det har varit stående balans där man har jobbat med stå på ett ben och sån stabilitet. Och det har varit med boll till exempel, när vi jobbar mycket med bollen. Och det går ju att ta delar av det här till er annan träning. Ni känner att ni behöver träna på eller man kan stoppa in i början eller slutet på ett annat träningspass. Det går jättebra. Så lycka till med det. Jag heter Anna Nilsson och det har varit jätteroligt att göra det här passet. Vill ni ha mer inspiration från Parapep så finns det fler videos. Ni kan gå in på Parasport Sveriges YouTube-kanal så hittar ni mycket mer att se på där. Tack och hej!